So you live in the dream. You should see it through someone else's side. Another cipher to break while the grass grows underneath my feet. Been running out of time for so long. Så, då ska helgen stadas ut. Gud, jag vet inte om det är ett tecken att jag börjat bli vuxen. Alltså jag inhalerade doften av rödvin som om det vore en Victoria's Secret parfym när jag var 12. Alltså jag älskar. Dock gillar jag inte att dricka, det smakar ju fan skit. Lukten däremot, den har ändå någonting. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like a wandered off into a room and closed the door behind me. God morgon på er hörni och välkomna tillbaka till mig, min kanal och en ny vlogg. Det är måndag idag och jag är på sånt vlogg mode. Jag vet inte vad det är med mig, jag är verkligen bara jättepratsugen i vanlig ordning. Jävlar vad jag insett att jag pratar mycket. Ni bara slog det dig nu. Jag är bara så pratsugen och därför tänkte jag dagen till ära att vi inte ska göra en vanlig vlogg utan jag tänker att vi ska köra en Q&A vlogg för att jag fick det förslaget på DM igår faktiskt. Det var pretty cool tjej, så jag tänker varför inte? Er önskan är min lag och jag tänker att jag ska försöka svara så bra som möjligt på alla era frågor. Jag kan tycka att de här videorna är lite svåra att få ihop, men vi kör. Jag kanske ska berätta vad jag gjort idag förresten. Det är det här jag menar, direkt in bara. Jag är inte bra på det här. Det är måndag och måndag betyder ju bara en sak för mig och det är tvätta. Alltså jag älskar att tvätta. 8-11 måndag förmiddag är min tvätttid. Jag äger den tvätttiden. Jag bokar den religiös varenda vecka och jag bara älskar det. Jag älskar att låta söndagen vara söndag. Det är min nya grej. Verkligen sån influencer-grej. Att ha det som sin grej. Hjälp mig. Och i och med det så passar ju en fråga jävligt bra som vi kan kicka igång det här med. Något du försöker bli bättre på i din vardagsläs nya rutiner nu 2023. Och jag har inte jättemycket att komma med här förutom att jag nummer ett har börjat läsa innan jag ska gå och lägga mig. Inte för att jag tycker det är superkul än, utan snarare för att jag tycker att det är så tråkigt att jag somnar. Får man vara så ärlig och säga det? Jag vet inte. Det ger mig ett lugn i kroppen och jag tror att det är bra för min hjärna för att jag försöker verkligen träna mig själv på att göra en sak i taget. För jag är väldigt bra på tusen flikar uppe på datorn och det är inte jätte bra för min hjärna tror jag. Så att jag försöker verkligen koncentrera mig på att göra en sak och fokusera på det. Läsa en sida och tänka så här, vad var det jag läste nu? För det händer mig väldigt ofta att jag läser och sen får jag gå tillbaka för jag förstår inte. Och så har jag tänkt på något annat och ni vet allt det här. Så det är någonting som jag har börjat lite smått med. Vi får se hur länge det håller i sig, men jag tror att det är väldigt bra just nu i alla fall. Och sen är det någonting som jag jobbar jättemycket med mig själv som jag egentligen kanske inte riktigt skulle säga det nya året utan egentligen mer flytten och kanske mer mitt breakup också. Att unna mig själv att vara ledig och göra saker som är lugna och avslappnade när jag är ensam. Jag unnar inte mig själv, jag har inte tillräckligt mycket respekt för mig själv att ta det helt lugnt när jag är ensam. Utan jag har aldrig tidigare tittat på en film helt själv. Eller bara, ni vet, stängt av och varit helt själv. Så som jag är varje gång jag är med en vän eller så. Gå till ICA, köpa lite snacks och kolla på en film själv. Det har jag aldrig gjort. Men jag har börjat göra det nu och jag tror att det är väldigt bra att ta det helt lugnt. Helt själv och inte känna massa press över plugg och jobb och städning och bla bla bla. För det blir ofta så för mig att om jag bara ligger själv i sängen och klockan egentligen är tid för att man ska ha fritid men det är jag har ingen att träffa eller ingen att göra så blir det att jag jobbar eller pluggar eller städar eller någonting för att jag känner att jag inte bara kan ligga i sängen. Och det försöker jag jobba på för jag tror att det är viktigt för mig att ha tillräckligt mycket respekt för mig själv. Att kunna slappna av helt själv. Men nu ska vi inte sitta här längre för att jag är ashungrig. Jag tänker att vi ska knata iväg till Willys och köpa lite köttfärs och gurka så att jag kan göra tacos till lunch. Jag har kyckling och i matlådan men jag är inte så sugen på det och jag tänker så här: det är jättefint väder ute idag, det är verkligen sol. Så jag vill också passa på att gå ut innan den går ner för det gör den ju snart. Just det hörni, jag har ju fallit för trycket. Jävla idiot som man är. Eller, vet du vad? Jag undrar mig inte. Men det är mycket pengar. Speciellt för någon som precis har flyttat hem bra. Jag är en sån tjej nu. En sak ingen pratar om förresten, det här med clean girl aesthetic, det är hur jävla mycket smink det blir på de här. Det är inte så clean faktiskt, det är faktiskt jävligt ofräsch. Vad ska vi lyssna på här? Nej, det finns ingenting att lyssna på. Jag lyssnar klart på alla poddar. Jag blir tokig. Jag blir tokig. Men det får bli en intervju med Antonio Mundir. Nu drar vi till Willys. Mm.
just nu. Det blev i alla fall bara köttfärs och en gurka. På tal om det här med att dra ner matkostnader så kan jag ju passa på att riva av den frågan som många av er ställer. Och jag är väldigt glad att ni bryr er och att ni undrar. Hur mycket betalar du i månaden hyra? Jag bara skojar. Fy fan vad jag är tråkig idag. Nej, utan det är ju såklart hur går det att bo hemifrån och känns det att du har flyttat hemifrån, saknar du hem, saknar du att bo med nya föräldrar, bla bla bla. Och hörni, jag älskar det. Det är det bästa. Alltså, jag vill aldrig flytta hem igen. Det där är ju en väldigt hårfin gräns i och med att jag saknar mina föräldrar väldigt mycket och jag saknar blixten och jag saknar att någon säger att middagen är klar. Men typ inte ens det, för att jag är väldigt, hur ska jag säga, pysslig som liksom. Jag gillar att ta hand om grejer. Jag gillar att ta hand om mitt hem och jag gillar att tvätta mina saker och jag gillar att laga min mat och göra mina matlådor och planera och kolla extra pris på ICA. Alla de här sakerna uppskattar jag. Det är ingenting jag tycker är jobbigt, utan det är någonting som jag tycker är kul och som jag tycker är trevligt. Och jag bara älskar att jag har mitt egna lilla liv nu på något sätt. Och få dricka cola i Ravens glas varenda dag till exempel. Ska jag göra nu? Det är också säkert den precis har flyttat hem från grejen att jag romantiserar hela skiten väldigt mycket. Och jag kommer antagligen väldigt, väldigt högst troligen flytta hem till mina föräldrar i perioder framöver. För jag vill ju ut och resa och så vidare. Men just nu så känns allting väldigt, väldigt bra och allting känns väldigt kul. Och jag bara mår. Skål för det. Jag har ett helt annat kreativt tänkande också nu med mig själv. Inte bara för att det finns mycket mer plats. Vårt hem är väldigt minimalistiskt. Egentligen inte by choice, utan egentligen bara för att det kostar pengar att inreda ett så här stort hem. Och det är dessutom inte bara en lägenhet så. Och jag älskar det, jag tycker det är jätteskönt att det är så kallt här. Att det inte är massa plåtter överallt och det är inte massa inredning. Det finns väldigt mycket mer saker i ett hem med en familj, där en familj bor. Här är vi bara två singla tjejer, det blir inte så mycket grejer. Och det är väldigt skönt. Jag älskar den här lägenheten och jag älskar att bo här. Och då kan jag också passa på att dra den. Hur länge kommer ni bo i lägenheten? Hur länge ska ni på? Bla bla bla. Just nu har vi bara kontakt för 3 månader. Men vi skrev faktiskt igår för att vi vill förlänga. Har vi bestämt oss för. Vi tänkte ändå att vi vill ha en testperiod först. Det är ganska stort steg att flytta in med en vän. Så 3 månader kändes som ett rimligt bra första steg. Men vi vill fortsätta bo tillsammans och vi vill fortsätta bo här. Så att vi har frågat om vi får förlänga med 3 månader till. Och det väntar vi svar på idag. Så att förhoppningsvis får vi veta det under dagen. Annars imorgon. Men vi hoppas och håller tummarna. Och vi hoppas också hålla tummarna för att de kommer att måla snart. För snart kommer jag göra det själv annars. Det håller jag på att bli tokig på. Nu är det fan med slutprata för mig. För nu ska det bli lite lunch istället. Nu ska jag äta det här och svara på lite mejl. Sen tror jag faktiskt att vi ska ut och unna oss en riktigt lång promenad i Slottsskogen. Jag försöker verkligen i mina vloggar att det inte ska framgå hur mycket jag sitter på datorn. För det är inte så kul att titta på. Jag vet inte om jag lyckas. Det framgick inte att jag satt på datorn 4 timmar i morse. Så jag tänker att jag fortsätter nog med det. För det är ett jävligt tråkigt sitta. Men nu ska jag köra. Gott. Så tråkigt att inte Love Island släpps lite tidigare på dagen. Dagens klagomål. Väldigt litet sådant. Jag bara skojar. Det släpps till 11:00. Jag ska gå ner och sätta mig och jobba lite på ett fik. Jag har faktiskt tänkt att jag ska börja med en ny grej på TikTok nu. Fan vad jag låter precis som exakt alla andra just nu. Men TikTok är ju det nya nu och jag tänker så här att jag ska köra en 30 dagar av outfits. Hur kul? För grejen är att gör man det på YouTube så blir det väldigt antingen jättelångt eller jättekort. Och jag vet inte, det har bara inte känts som ett format som passar. Men nu är jag bara fan vad kul. Planen är alltså bara att jag ska visa mina outfits varje dag. I 30 dagar med start idag. Det hade varit mycket mer satsfäng att börja vid ett månadsskift. Men jag tänkte såhär, fan jag kan inte vänta. Alltså herregud, inte det asnöjs i det? Jag vet inte, jag tänker att jag får se. In och följ mig på TikTok i alla fall. Om ni ser det. Hur mysigt ser inte min säng ut nu? Titta i bakgrunden. För nu har jag spridat den. Så att den har blivit slät. Är det? Inte helt slät, men slätare. Hur mysig. Nu har jag dock min väska läget här. Men vill ni inte bara hoppa ner här och gosa? Oh, alltså jag älskar när solen lyser in här också. Jag älskar mitt hem. Miau. Nu drar vi. Sen när ni ska upp på en sjuk grej som jag är jättenervös över. Jag bokade det väldigt spontant igår och tänkte att det inte var värsta grejen. Nu börjar det kännas som värsta grejen. Men det tar vi sen. Nu ska jag dra. Think about me one more time before you go. Bara upp
uppstått en jävla dum situation här. Alltså det är det här med att heta världens vanligaste efternamn. Då har ju då Karlsson, min granne, fått mitt enda gåtepaket istället för mig. Valle, vi ska dyrka upp den här. Jag var uppe och knäckade på sådana här Karlsson. Jag hör små hotsteg så här. Not my proudest moment. Men snälla, man får svara om man heter Karlsson. Är det nu jag drar Margotis? Och det var min halvpoint. Otroligt kattig tröja, jag ska inte ljuga. Nu blev det lite tidspress här, för hörni, jag ska åka iväg och boxas med tränare då. Jag är så jävla nervös, jag har aldrig gjort det innan. Men det är lite det som jag lovat mig själv också. Att jag ska våga testa nya grejer. Det här är något jag velat testa jättelänge. Men jag är också rädd som fan. Och jag behöver gå om exakt 4 minuter. Så jag ska svira om och sen drar vi. Det är 20 minuters promenad dit, så det är jättesmidigt. Det är faktiskt på Belora med en person, alltså en PT. Ja, alltså jag vet inte riktigt vad jag faktiskt har signat upp till här. Det var också jag som skrev. Det är helt jag själv som har anmält mig till det här. Men jag är lite rädd, men det kommer nog bli kul. Det är jättefint där. Jag har varit på det gymmet innan, på det hotellet. Väldigt, väldigt fint. Men träningsbraxar på. Gud, alltså ni vet, jag är kissnade för jag är nervös. Eller så är jag kissnade för att jag grävt om min grannes post. Jag ska ringa vår bostadsbolag och berätta att det var så himla mycket post och ingen som öppnar. För att mannen som bor där är gammal, som sagt. Så det är ju lite oroväckande. Alltså nu ni hörni, behöver vi packa illa kvickt. Illa, illa kvickt. Jag vet inte vad man, alltså vad packar man till en boxningsmatch? Behöver inte överdriva. Vad packar man? Jag är så, tror jag ska slå ner den här jäveln. I think I'm ready. Hårsnodd för fan. Nu jävlar hörni, nu drar vi. Jag kan nog ta dig på 15. Om jag tar det långa benet före. Nu kör vi. Jag är skitnervös alltså. Spring comes like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out at the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday. Fan vad kul det var, alltså jag vill verkligen börja göra det här. Det här var verkligen svinkul. Alltså jobbigt, absolut, för det är väldigt ovant typ att jobba med min vänster sida. För jag gör inte det jätteofta såhär, jag gör ju samma grej på gymmet oftast. Kul, det är så fint här by the way. Jag har varit här en gång innan, men alltså jättefint. Alltså en grej hörni, jag går här nu på vägen hem. Alltså det finns ingen podd att lyssna på just nu. Eller är det bara jag? Jag vet inte om det är att jag lyckas och hänger otroligt mycket med mig själv. Orimligt mycket med mig själv och hinner lyssna klart på alla poddar. Jag lyssnar på Du Skaver, Matilda Andrea, Måndagsvibe, Ursäkta, ibland. Ja det är nog det. Men på tal om det så har jag ju fått frågor. Jag vet inte, det här är så obehagligt. Det är som att folk känner av min vibe. Jag vet inte om jag kanske skriker, borde jag starta podd? Men jag och Mimmi har funderat på saken. Vad tror ni? Ska jag och Mimmi starta en podd? Jag vet inte. Jag behöver poddtips. Och ska vi starta podd? Jag är helt seriös nu. Vi har verkligen funderat på saken. Vi har namn och allting redo. Är det här typ en grej? Jag vet inte. Jag ska fundera på saken nu. När jag går hem. Det här ser ut som någonting man har kräkt upp en lördag på Järntorget. Vadå? Vem då? Spillibabba. Ja men fy fan vad mysigt. Alltså krispiga lakan. Bäddsätt från Ullared. Tvärbra. Det här ser ut som någonting någon äter i fejset. Men det är bara min kamera. Det är gott, jag lovar. Och det mina älsklingar var allt för den här videon. Jag har blivit väldigt bra på att bara råka somna på kvällen och inte avsluta mina vloggar. Men jag kände ändå att jag ville kika in här och säga tack snälla för att ni tittade på vloggen. Jag hoppas att ni tyckte om den och jag hoppas att ni tycker om att det kommer ut lite fler vloggar nu. Lite mer vardagsvloggar. Det kanske inte alltid händer så mycket speciellt. Men ni får bara hänga med. Jag vet inte, jag tycker det är lite mysigt. Jag hoppas att ni känner samma. Tack snälla för att ni tittade i alla fall. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Följ mig på Instagram. Följ mig på TikTok hörni, för nu är jag igång med en outfit inspo grej varje dag i 30 dagar hela februari. Kul ju. Älskar er. Puss och kram.